kanske var 17 då. Ja, Hernandez har väl haft en något lättare väg till finalen än Pinango. Venezuela har bara haft en guldmedaljör i boxning. Det var i lätt slutvikt 1968. Han går i rätt bra fart på, men han boxas ju faktiskt inte särskilt vackert, rätt orent. Slagväxlingen är ju rätt livlig, men det är väl inte många träffar som går in. Där var det i alla fall en högerkrok från Pinango. Och han träffar igen. Fighter, men jag undrar om han kommer att orka. Det redan börjar gå lite grann i ultrarapid. Alltid nästan full flagg med. Man har 10 man med här i 11 klassen. Boxningen är en av de största idrotten i Venezuela. Ja, andra ronden här, och det är Juan Hernandez som drar upp tempot. Men försöker ändå svara.
vill tydligen försöka komma fram till ett avgörande här. Jaha, händer någonting här. Tävlingsläkare kommer upp i ringen. Det är 45 sekunder kvar av andra ronden. Finan går här och ser lättsäffad ut, men han är ändå inte det, för han rör sig bra med överkroppen och huvudet. Det var andra ronden. Då är det sista ronden. I bantamvikt mellan Hernandez, nummer 47 från Kuba, och Pinango, Venezuela, som är den något längre av boxarna. Sätt in en slutspurt här, venezuela boxaren, om han ska ha en chans att kunna vinna finalen. Men jag tror inte han har krafter för det, utan han får nog mera strykande, en minut kvar ungefär. Träffar inte ens kubanen, träffar rent längre. Men han är aggressiv och han för matchen, och även om det har varit ont om träffar i den här slutronden, så är väl han i alla fall som